Men då har du bråttom. Det går fortare om jag gör det här skit. Du måste alltid göra allting själv. Är du klar? Nej. Hon vill inte ha hjälp. Hade jag velat ha hjälp så hade jag sagt till. Det är iväg nu. Men jag glömmer väl inte. En grej jag redan tänkt på. Så. Kära jättemys. Hörde ni? Jag menar faktiskt allvar. Det var väl bäst att vi sticker. Har vi tänkt på allt nu då? Spelar väl ingen roll nu? Du hade ju bråttom. Ja men kära någon, det måste ju bli klart. Nu tycker jag att vi bestämmer oss. Ni måste ju komma dit. Nej. Ja.